förstöja skoa till skäl. Först knä skall bodja se. Först hunga jota Jesus att du. Erst heimsins frälsare. Och vi nu bak till hujde. Fri i honom. Och jota syndrunna he. Så du kan se jag vi med hinde gott trygg vid tänare. Jag gav i att det kvann där hela folk. Så långt i hjärsta muslär.